Hi again. Då är jag inne i Visby här och varit på möte för att söka försörjningsstöd på SOS. Ligger där borta huset med, ja, framför tornet kan man säga. Det var intressant tycker jag, ett bra möte. Professionell människa som ställde många frågor och jag hade ju inte riktigt klart för mig allting jag skulle göra i det här. Och tydligen hade min registrering på Arbetsförmedlingen inte gått in riktigt i rullarna. Vilket gör det lite svårare att få så att säga stödet. Men jag får jobba på imorgon och åka in till Arbetsförmedlingen och prata med en handläggare. Och jag ska kontakta Skatteverket angående mina avregistrerade företag. För ju fortare hon får bevis på att mina företag är avregistrerade och även uppgifter från deklaration från Skatteverket, så kommer jag få pengarna. Så allting hänger ihop här. Företag är farligt, får man inte ha. Även om man inte använder dem. De måste bort. Så säger systemet. Jag ska klara mig på 395 kronor på 7 dagar. Fick en rekvisition. Och jag fick också rekvisition för busskort 200 kronor. Så att jag kan åka lite fram och tillbaka här med allting jag behöver göra. Intressant som sagt var. Systemet där. Det här är ju nytt för mig och jag tror att det är viktigt att man provar på lite nya saker i livet och inte hela tiden gör samma. Jag sa ju givetvis att jag tar vilket jobb som helst, gärna så långt ifrån det jag har hållit på med och till samhällets förfogande, men tänker ju förstås driva det här projektet så mycket jag kan ändå och dela och så. Men jag måste ju överleva. Så är det ju. Ska jag säga mer? Ja. Det är så mycket mer att säga egentligen. Det var intressant i alla fall att få vara på ett SOS-möte för försörjningsstöd. Jag ska ställa mig i bostadskö också, det måste jag göra. Ha det så bra. Hoppas ni gör det ni tycker om.